What's up K-fan, välkomna tillbaka till en ny video. Det är jag, Kenny med K här. Och idag ska vi ut i världen och hjälpa några hemlösa med lite gåvor. Glöm inte att ni kan supporta oss på min Patreon eller i vår butik kfm.store. Köpa våra nya t-shirts för 799 kronor styck. Säljer vi tillräckligt många, då får ni en vlogg nästa vecka från vår resa till Ibiza. Kom igen, vi kör. Okej, gänget. Vi har hittat en man här borta precis som ser riktigt fabby ut och han är i behov av vår hjälp. Häng med. Hallå farfar. Hur är läget? Uff. Luktar här. Blir det mycket igår eller? Oroa inte. Vi är här för att hjälpa dig. Vi är här för att vi av godheten av våra hjärtan vill hjälpa och se till så att alla har det bättre här i världen. Så jag har en liten present till dig farfar. Här. 1000 spänn. Så mycket jag har aldrig sett förut. Och inte nog med det. Vi har mer grejer till dig. Sprillans ny e-cig, eller vape som ungdomarna kallar det. Varsågod, täcka hela ditt nikotinbehov där. Och inte nog med den. Här får du en RTX 2070. Och ett GTX 1080. Så du kan SLI-koppla och få den ultimata gamingupplevelsen. Och inte nog med det. Ska man gama så vill man ju streama. Så vi har också köpt en NT-USB-mikrofon från Röde. Så att du kan streama på Twitch och Mixer. Det var allt från oss. Jag hoppas du gillar dina presenter. Om ni gillar den här videon så är det bara att likea, subscribe och dela. Och glöm inte att slå till den där notifikationsklockan. Får vi 100 000 likes, då kör vi igen nästa vecka. Det var allt från oss. Ha det fett. Var det allt? Är vi klara? Ja. Ja, bra. Okej. Hjälper mig att ta grejerna. Har du kvittorna? Ja.